God morgon. Om ni såg min senaste vlogg så höll jag på att fixa mina tavlor. Och här är de. De är vita. Alltså jag vet inte riktigt. Jag tror jag behöver spraya några lager till. Eller typ ett lager till. Kolla liksom här. Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder. Här är tavla 1. Alltså jag vet inte om den ser bra ut, eller om den ser skumt ut. Ser det bra ut? Jag är öppet. Andra tavlan. Och så här ska de två andra hänga. Så jag har satt i alla i ramar. Här har jag den och sen har jag den där andra bakom. Men igår märkte jag att jag hade köpt fel. Jag trodde att jag köpte en tavla till den här ramen, men det gjorde jag inte. Men jag får sätta upp dem när jag kommer hem efter vi har ätit lunch. Vi ska äta lunch på thai. Och innan vi ska dit så ska jag ta syntest för samma moppegrejen. Och jag ska vara där vid 12 och klockan är 10:21. Så jag måste liksom börja fixa i ordning mig nu. Jag är på väg till bussen. Jag hann inte filma hemma. Pappa liksom sa till typ en halvtimme innan jag skulle ta bussen. Man bara... Bra. För jag glömde bort att vi skulle ha syntest idag också. Men jag har detta på mig. Jag får visa mig sen typ på bussen eller när jag kommer hem. Så vi ska äta på thai också. Pappa hämtade mig här för vi var på syntestgrejen. Eller jag tog så här syntest. Och jag behöver inte ha glasögon eller någonting. Så det är bra. Klockan är 12:33 och vi ska till Rusta och köpa så här ramar till de två tavlorna som jag brukade köpa fel till. Och sen ska vi kolla om det finns en poster till den andra ramen också. Vi har varit på Rusta. Här. Ja. Nu har ni inte med. Och det var skitmycket rea så jag köpte lite allt möjligt som var väldigt onödigt. Men det var de här jag skulle köpa. Ja. Jag pratade med dig. Jag pratade med kameran. Två så här ramar som är 21x30. Och jag tror de kostar typ 79 kronor styck. Typ. Jag vet inte. Och sen kom vi till det bästa. Så såg jag att de här kostade 5 kronor styck. Så då köpte jag två stycken sådana här pommes pinnes. De var skitgoda så nu borde köpa dem. Och sen i kassan så såg jag att S-märken var 3 för 25, så då köpte jag dem också. Men skitnice i alla fall. Varför kan du vara tyst? Vad säger du? Jag pratar inte med dig. Men vi väntar bara på mamma och Olivia och Amanda som ska komma. Och sen ska vi äta på thai. Och det ska bli skitgott, det är såhär buffé. Ja. Och det ska bli skitnice. Vad säger du? Det är en fan. Nej, ingen fan nej. Vi har ätit och jag sitter i bilen. Klockan är 14:39. De är brusta. Men jag vill inte följa med för det kändes lite pinsamt att gå in där liksom. Andra gången idag. För jag var ju där med pappa innan och köpte mina posters. Ja, jag håller på att kissa på mig i alla fall. Så det var ju bra. Vi har kommit hem, klockan är 15:57. Jag tänkte ta en Instagram-bild innan solen går ner till Saffel-samarbetet. Så jag ska bara kolla lite snabbt vad det är jag ska ha på mig på den bilden. Jag visade innan att jag köpte två tavlor på Rusta. För jag hade köpt fel posters på Desenio. Som att jag ville ha dem den här veckan så orkade jag inte mäta. Och då bara beställde jag och så blev det såklart fel. Så jag köpte två stycken nya 21x30 ramar på Rusta. Alltså jag har inte mätt, men jag hoppas de här är rätt. Okej, de ser rätt ut. Jag hade på riktigt börjat gråta om inte det var rätt nytt. För alltså jag fattar inte hur ramar kan vara så dyrt, men det är ganska dyrt alltså. Jag tog en Instagram-bild innan också. Med Saffel-samarbetet. Och jag ber om ursäkt för att det kommer väldigt mycket samarbete nu på senaste. Men alltså det var bara att det kom så många som frågade samtidigt och det är liksom företag som jag verkligen gillar och beställer från
var Annas också. Och jag ville så gärna göra dem. Oh my god, det här passade ju. Shit, vad nice. Kolla här. Nu ser det mycket bättre ut, ja. Svinbra. Och sen ska jag ta ut den här. Alltså den är för lite för den här ramen. Men jag satt in den där för att jag skulle se hur det ser ut. Ifall jag inte skulle köpa nya ramar. Om jag kunde ha de små i dessa gamla ramarna också. Men Amanda sa att hon hade en poster till den stora ramen. Jag vet inte om ni ser den. Men den är bakom tvn. Och jag kanske ska få den om jag tycker den är fin. Annars så ska jag beställa en ny poster ifrån Decennio. Som jag kan ha till den ramen. Alltså ovanför byrån. Här är den andra tavlan. Alltså jag är skitnöjd med hur de faktiskt blev sen. Kolla vad fint. Jag tycker det är lite coolt när ramen inte ser exakt likadana ut heller. Alltså när jag har lite olika storlekar och sånt på mina ramar. Så nu ska jag bara sätta dit den sista ramen också. Här är alla tavlor som jag ska sätta upp. Alla de här fyra tror jag att jag ska sätta där. Och sen den där som kommer vara. Sen kommer jag sätta på den väggen själv. Så jag ska försöka tänka ut lite hur jag vill ha dem på väggen. Jag tänkte börja rensa. Alltså kolla min låda här. Ni ser, jag får inte plats för någonting mer här. Men liksom jag har flera grejer som är i tvätten. För jag får liksom lägga grejer i min garderob i tvätten. För att de inte får plats när de inte ens behöver tvättas. Men jag ska i alla fall börja rensa här. Jag har rensat ut hela den här byrån. Och här är allt jag ska behålla. Sen här borta är det jag ska sälja. Och här är vissa posters som jag ska sälja också. Och just det här är Olivias kläder som hon vill ha också. Jag håller fortfarande på och rensar. Jag har slängt massa grejer här. Alltså den locksången finns inte, det är därför jag slängt den. Och Olivia bara så tänden om ni undrar vad det är som låter. Men den här lådan är tom. Och jag håller just nu på med denna lådan. Jag tänkte avsluta vloggen idag. Så ni får se resten i nästa vlogg. Alltså imorgon. När jag då rensar. Eller när jag lägger upp allting på Thais eller Flick. Jag vet inte riktigt vad jag ska lägga upp det. Alla mina kläder som jag ska sälja. Och även när jag fixar i ordning allt här. Och säljer och lägger upp. Och sånt. Så det får ni se imorgon. Men jag hoppas att ni gillar den här vloggen. Så syns vi i nästa.